Hej och välkomna till denna film som ska handla om estersyntes. Men innan vi börjar tänkte jag bromsa upp och klara ut begreppet syntes, som är det som står här. Syntes är när man tar två stycken delar, flera delar, och slår samman den till en enhet. I det här fallet, när vi ska kolla på en estersyntes, så är det när man slår ihop en alkohol med en karboxylsyra och då bildar den ester. Syntes är tvärt emot analys, som annars är ett vedertaget begrepp. Analys är istället när man sönderdelar något för att studera detaljerna var för sig. Så alltså, synteset är tvärt emot vad analys är. Men vi börjar med estersyntesen. Och innan jag förklarar själva syntesreaktionen ska se ut, så tänkte jag ta varje del. Då tar vi alkohol och karboxylsyra. Och vi börjar med en alkohol. En alkohol är en organisk förening som har den funktionella gruppen hydroxid påklorat till sig. Funktionell grupp. Och sen har vi OH betecknas den. När man pratar om en alkohol så har man alltid en oländelse efter. Så alltså ändelsen ol. Vi kan ta som exempel metan, den vanliga alkanen metan. När denna ska göras om i en alkoholvariant så heter den då metanol istället. Ser ni oländelsen metanol, och det är alkoholen. Och ska vi rita den så är det ett kol för metan. Sen har den fyra bindningar. Och på en av här så byter vi ut vätet mot den här funktionella gruppen, hydroxidgruppen, OH. Summaformen för den här är CH3OH brukar man skriva. Ett annat exempel är om vi tar vanliga alkanen etan. Ska vi göra om den här till en alkoholvariant så tar vi etanol. Alltså oländelsen etanol. Och den har två stycken kol. På det här sättet. Då tar man C2H5OH. Om man ska skriva det som summaformel. Det var alkoholen, så var den ena delen av en ester. Andra delen är karboxylsyra. Karboxylsyra är också en organisk förening. Men här är den funktionella gruppen COOH. Alltså funktionell grupp COOH. Och när vi pratar om karboxylsyra så sätter vi till ändelsen syra. Ändelsen syra. Till exempel så kan vi ta metan. I alkalform ska vi göra om den här till en karboxylsyra. Så benämner vi den som metansyra. Då ser den ut så här. Om vi istället tar etan och gör om den till etansyra, så ser den ut så här. Etansyra i det här fallet är också det man kallar för ättiksyra i vardagligt tal. Och metansyra är myrsyra. Vi har andra också, till exempel butansyra som är fyra kol, då är det smörsyra. Sådär, nu tänkte jag skulle göra en liten estersyntes och visa hur det ser ut. Vi tänker oss att vi har en laboration där vi tar 1 ml etanol och låter den reagera med 1 ml butansyra, som man säger smörsyra. Det man gör här också är att man tillsätter svavelsyra, men det är bara för att katalysera reaktionen, alltså för att påskynda, få det möjliggjord. Svavelsyran deltar ju inte på det sättet i reaktionen och bidrar inte med några atomer, utan är då en katalysator istället. Så det som händer är alltså att vi låter alkoholen etanol reagera med karboxylsyran butansyra. Och nu ska vi titta vilken ester det är som bildas och hur man namnger den. Så vi börjar med att rita upp etanol som har två stycken kol.
och en hydroxidgrupp O här, för det är alkohol. Här har jag ritat upp etanol. Den här ska nu reagera med butansyra, som har 4 stycken kol från butan. Så ritar vi karboxylsyran på detta hållet här, för att det skulle lättare att se vad som händer. Det som kommer hända nu är att de här två, butansyra och etanol, kommer att reagera med varandra. Det kommer ske en kondensationsreaktion. Kondensationsreaktion. Vilket betyder att det kommer spjälkas av ett vatten. Alltså en vattenmolekyl. Och det gör man genom att göra så här. Så det kommer gå bort. Och istället kommer det bildas en esterbrygga, kallar man det. Det som finns sen i mitten här, som jag kommer rita upp nu. Plus vatten med H2O. Det är viktigt att inte glömma den här. Även om den här kanske inte är det vi tittar på egentligen och bryr oss om, så har ju faktiskt ett vatten gått ut och bildat en vattenmolekyl här. Men det är den här vi tittar på. Nu ska vi namnge den här. Och då börjar man titta på den här sidan. Vilken sidokedja har vi? Vi har 2 stycken kol. Och då kallas den för etyl. Och sen har vi då 4 här. Och då är det butan. Och sen har ändelsen ester alltid oat. Så namnet blir etylbutanoat på det här namnet. Så alltså vi har låtit en etanol reagera med butansyra. Det är en kondensationsreaktion, alltså spjälkas det av en vatten. Nu får vi estern etylbutanoat istället. Det vi ser här är det vi kallar för en esterbrygga. Och det här är själva bindningsförfarandet mellan de 2 olika delarna från början. Vi kallar det här för syntes eftersom de 2 delarna etanol och butansyra har reagerat och bildat etylbutanoat. Alltså estern bildas men också i en vattenmolekyl. Tänkte jag ska ta ett exempel till, och då tar vi ättiksyra som egentligen är etansyra. Kommer reagera med pentanol som är en alkohol med 5 stycken kol i. 1, 2, 3, 4. Och så sätter vi alkoholgruppen här. Så ritar vi ut våra väten. Här har vi pentanol. Denna kommer reagera med etansyra eller ättiksyra. Det blir en kondensationsreaktion, det betyder att en vattenmolekyl kommer att spjälkas ut. Och vi kommer få en syntes, en sammansättning. Här har vi den här sidokedjan, den heter pentyl. Denna sidan är ju en ättiksyra eller en etansyra, så etanoat. Och sen plus vatten. Alltså, när vi låter etansyra reagera med pentanol så får vi pentyletanoat. Pentyl från pentanolen, etandelen där, etansyran, oat ändelsen för estern. Detta var om estersyntes. Tack för att du tittade.